kan ju sjunga Blinka lilla stjärna för matglass. Blinka lilla kan ju sjunga i ett hus vid skogens slut. Nej, nu måste du låta matglass vara i fred. Nej då. Jo, du kan sjunga för matglass, men du kan låta henne ligga där och sova själv. Alla matglass. Hon är fin. Jo, hon är fin. Hon har ögon. Jo, hon har ögon. Men Ailie, kommer du ihåg vad mamma sa? Matglass vill ligga själv och sova. Men du kan sjunga för matglass. Jag kan sjunga. Men du kan ju läsa en bok. Läsa en bok. Får man spotta? Mm. Nej, usch. Lillebror och mamma. Du kan få spotta på toaletten. Ska vi gå dit och spotta? Ja, då gör vi det. Lätten. Ja.